Vi testar idag hur luften kan driva våra fordon. 3, 2, 1, kör! Då kommer vi. Vi har lite olika varianter på segel. Klara, färdiga, släpp. Jag tror vinden vinner under. Vi kör! Den är förbi! Kom jag att ställa ben här? Där tror jag den har stannat. Alice, vad gör du? Var? Åsa! Då har man någon nyser i. Så då har man... Kom igen, ditt rör. Jag vill bara sparka sönder bilen när jag har stannat. Fortsätt lite, sen kan jag sparka. Färdiga! Kör! Okay.